Jonas Thulin, sen 2017 så har vi haft en liten avmattning kanske i den ekonomiska tillväxten. Men du menar att man inte riktigt behöver vara orolig för lågkonjunktur. Kan du förklara? Ja, det, till att börja med ska jag komma ihåg att 2017 i april då såg vi konjunkturens peak om man tittar på industriproduktion. Och när den kom så var det inte så många som såg den peaken, utan gick igenom hela 2018 egentligen utan att man kunde riktigt se att den peaken faktiskt var 2017. Sen dess har vi då byggt och sett i modeller och statistik att inbromsningen kommer komma. Och det vi ser nu egentligen kvittot på den inbromsningen. Vilket inte alls är samma sak som man ska extrapolera den trenden in i framtiden. Utan likväl som indikatorerna såg 2017 och såg två år framåt, så nu när vi tittar lite framåt så ser vi snarare att vi är i en återhämtning och bottens fas nu i datan. Och vi tar fart igen helt enkelt. Och det tycker vi är väldigt intressant, för det är det som biter kapitalmarknaden. Vi ser det exempelvis på börsen till skillnad från räntemarknaden som har gjort en helt annan tolkning. Och det skapar det läget idag då vi har en trots allt en bra börs, bästa juni i USA sedan 1955 och så vidare. Och vi ändå har en räntemarknad som i stort sett då prisar in en kommande recession. Räntemarknaden brukar man ju säga är orolig än aktiemarknaden. Ja. Brukar den vara så här orolig? Den har varit så orolig. Vi behöver gå tillbaka sedan 5-6 år så hade vi exakt samma sak igen. Och räntemarknaden har en förmåga att alltid vara lite mer nervös eftersom man inte har en riktig verklighet att bygga upp sin tillvaro på. Börsen har ju ändå bolagsrapporter någonstans och så vidare. Och vi såg nämligen nästintill exakt samma sak hända 2002-2003. Då man i stort sett tvingade Fed till en sänkning. Man prisade in ett väldigt negativt scenario, väldigt mycket snack om det. Och sen när man inte fick Fed att gå hela vägen, så ta exempelvis nu kommer man troligtvis sänka 25 baspunkter här i juli. Men det kanske stannar där någonstans. Och inte blir man 50 baspunkter som inprisade bara för några veckor sedan före senaste arbetsmarknadsstatistiken. Då får man ganska kraftiga rörelser på tioåriga räntorna och längre ut. Och de är vi positionerade för att försöka fånga. Samtidigt då så kommer man komma att börsen under den perioden 2002-2003 hade redan problem med det här. Utan tuffade på ganska bra. Och det är det scenariot vi ser just nu då, att allting ändå tuffar på bra. Så vi tycker att den här recessionsoron som diskuteras väldigt mycket bygger på, tycker jag, kanske inte helt djuptgående analys då. Man hänger upp väldigt mycket på räntekurvan och så justerar man inte för term premium och så tittar man inte på så mycket annat och då hamnar man då i ett ganska negativt scenario. Men om farten i ekonomin börjar vända upp igen samtidigt som vi får en liten sänkning av räntorna, exakt, borde inte det vara en explosion för börsen? Ja, vi har faktiskt köpt lite emerging market-valutor på grund av det här och ligger då kraftigt överviktade, vilket vi har gjort från januari. På börsen, just med tanke på det scenariot. Det är en ganska god sannolikhet för det. För det är det som borde hända, absolut. Och jag menar, vi har ju ändå sett en avmattning sedan 2017 som vi började med att prata om. Kan det ha skrämt folk ytterligare att, och marknaden ytterligare att man ändå har kunnat se lättbegripliga anledningar som exempelvis handelskrig? Ja, det tror vi har hamnat i det. Jag har tagit upp det några gånger tidigare. Just när, om man tittar på det som oftast brukar användas i de här sammanhangen med den här diskussionen så blir det den här economic policy uncertainty indexet som folk tittar på. Vilket är ju tryckta ord i tryckt media, ska vi komma ihåg. Det är ingen liksom realekonomisk data bakom det hela. Och där vet vi att vi har idag fortfarande, tyvärr får jag väl säga, ett debattklimat som är 3-4 gånger så negativt som det var efter Lehmans mall. Och ännu mer negativt om man jämför med efter IT-kraschen. Och då hade man ändå två ganska duktiga krascher att luta sig tillbaka på när man var oroad. Idag är vi oroade utan egentligen ha någon krasch eller problem att luta sig tillbaka på. Och handelskriget tror jag är en sån här sak, att tittar vi på den datan som bör fånga upp handelskriget snabbast i Asien så växer den fortfarande. Och handelsvolymen med USA och Kina växer. Så att jag tror att handelskriget har man kanske inte riktigt kommit till djupet med. Jag brukar ibland jämställa handelskrigets effekter med EUs regleringar och påverkan på tysk industri som faktiskt haft en större effekt, negativ effekt för global handel än det så kallade handelskriget. Sen vet jag att återigen, det är lätt att hänga upp det på en begriplig värld och så extrapolerar man trenden. Men det är då jag tror att man kommer fruktansvärt fel när man ska managera pengar. Och därför tror jag att många har missat aktieuppgången i år, vilket har kostat fruktansvärt mycket för de som har gjort det. För den analysen just drog kommer inte få en påverkan på kapitalet. För den marknaden är ändå ganska effektiv och ser igenom det här. Ja. Och för att sammanfatta det, även om handelskriget syns lite grann i datan så har det absolut inte lett till någon kraftig superinbromsning.
Nej, och tittar man på den gamla tesen var ju att man skulle få upp tarifferna och så skulle det slå igenom på inflationen och så skulle man få en negativ konsumtion i USA, och ingenting av det har ju hänt. Vi kan ju nu se i siffrorna att importpriserna från Kina till USA faller ju kraftigt och parerar tarifferna. Där vi har fått så att säga, den stora säkerhetsventilen som har gått i hela den här ekvationen är ju bolagsvinsten i Kina. Vilket då har föranlett att vi får extrem stimulans från kinesiska staten, vilket ju då återigen då hjälper kinesisk börs. Så det konstigaste av allt det här, det är ganska intressant om man nu ska överdriva och göra en, så att säga, en ganska bjärt analys av det hela, det är ju att handelskriget har ju då lett till att man ska köpa kinesiska aktier och man tvingar in Fed i en sänkning, vilket ju gynnar riskfyllda tillgångar. Men realekonomiskt så har man inte sett den här stora faran som kommer. Och det är faktiskt så att vi har ju faktiskt nästan aldrig haft så pass mycket inprisat och sådana oro kring och att Fed ska sänka. Om man då tittar på vad ligger egentligen konjunkturriskerna och hur ser underliggande recessionsriskerna ut? För de är extremt låga för tillfället då. Under 5%? Ja, absolut. Och sättet då man kan säga att det är fel, det ligger mycket högre, det, då lutar man egentligen hela resonemanget på räntekurvorna. Som då visar en högre sannolikhet för recessionen så. Men det är ju återigen räntekurvan, ska man komma ihåg att ska man då justera för term premium eller inte, och så kommer ni i hela diskussionen. Och justerar man räntekurvan för term premium, då har den ju brantat de senaste månaderna ganska mycket och har aldrig varit inviterad. Så det finns mycket att säga om det där. Två saker till som jag skulle lägga till när man tittar på räntekurvans invertering, det är att vi vet ju rent statistiskt att från det att den inverteras så är det 660 dagar tills vi kommer in i recession. Det är nästan 2 års ledtid och ungefär halva ledtiden till börsen. Under den perioden så stiger börsen i snitt då ungefär 21,2-21,3%. Och återigen, om man då köper att kurvan har rätt, vi kommer komma in i den här inbromsningen. Om man då ställer sig på sidan från kapitalmarknaden eller från aktiemarknaden i det här fallet, så har du en ganska hög alternativkostnad. Så att vi tittar på den, vi bejakar den och vi har mer än i våra bedömningar. Men vi vet också att, så att säga, sätta sig på en sida av stängslet nu och säga att nu blir recession, vilket jag tror att många misstag att göra i år, det blir väldigt, väldigt dyrt. Och jag tycker att året är ett klockrent facit på det, och som vi egentligen upprepar det vi har sett i historien om och om igen. Det är för tidigt och blir riskavärt i den här miljön. Och sen brukar många recessioner föregås av räntehöjningar, men nu känns det som att det som ligger närmast land är en räntesänkning. Ja, precis. Och då får ju då den stora vinnaren på den här kommer återigen då bli amerikansk börs. Vi ligger ju nästan hela vårt aktiekapital i USA av den här anledningen. Vi skannar varje dag 3 000-4 000 aktiestrategier. Och det ligger alltid amerikanska strategier i toppen på den här, olika sektorer, olika spreadar och allt annat. Och det kommer så att man har ett fint kapitalinflöde. Vi har ju utflöde ur svenskt, både ränte- och börsmarknad i Sverige tyvärr. Vi har en underminerad krona. Så att det vi ser bara att en sänkning kommer att gynna riskaptiten än mer. Och slutligen, vad skulle du vilja se för data för att bli orolig på riktigt då? Ja, vi modellerar ju ungefär 15 000 tidsserier på 1200 modeller varje vecka. Så att vi måste ju få se en genomgående negativ trend i hårda data. Nu när vi tittar på, hade inte våra indikatorer vänt upp för exempelvis amerikansk industriproduktion, då hade vi varit oroade. Men nu kommer ju den här botten ganska exakt, den ska komma, och senaste datan visar ju det också, att det är lite studs. Så för oss så ska ju egentligen hela skeppet vända neråt igen. Men det är ingenting vi ser i dagsläget. Tack så mycket. Tack själv.